program från Lyxfällan kommer vi att träffa ett par unga kvinnor som har hamnat i en riktig ekonomisk knipa. Detta är kanske det värsta vi har sett i Lyxfällans historia, och en förändring måste ske omedelbart, annars blir de tvungna att lämna både hus och hem. Välkomna in Agneta och Frida! Hur kommer det sig att ni är i Lyxfällan egentligen? Ja, kanske för att pengarna inte räcker till mat och hyra. Precis, vi har inte ens råd att åka buss längre. Nu ska vi titta lite på era vanor som sett ut de senaste åren. Men så farligt har det väl inte varit, eller? Vi har sammanställt era inkomster och utgifter. Nu vill vi att ni sätter upp pengar på tavlan och ni tror att det ser ut en månad. Ja, här har det nog blivit en del. Men det ser ju ganska bra ut, eller hur? Vi känner ju mer än så här, eller hur? Tyvärr ser verkligheten lite annorlunda ut. Hur ska vi lösa det här? Vi kan ju inte ändra våra vanor och arbeta mer än vad vi gör. Det går bara inte. Ja, vi jobbar både dag och natt. Och jag vill ju bara sjunga egentligen. Ja, det finns bara en lösning för båda. Och det är helt enkelt att ni skaffar en varsin rik man. Ja, det verkar ju logiskt och rätt. Eller hur, Frida? Ja, enda lösningen helt enkelt. Ja, i och med att ni har kämpat er fram till den här lösningen. Så vill vi ge er en present innan ni ber oss till nästa uppdrag. Och här får ni... Benny och Björn! Ja, såklart vi är med! Har en dröm som ska
Rikemannens värld.